3. Och när detta har sagts ska vi bege oss till den trevliga staden Arvika och parkhallen där borta. I Aftondans i rubriken, och vi lämnar ordet till allas vår Per-Erik Nordqvist.
Lotta och Anders Engberg med Kan man gifta sig i jeans och pick och pack. Pick och pack förresten, den har gjorts av en dam som heter Lena Philipsson som var i parkhallen i Arvika igår. Jag ska hälsa radiolyssnarna välkomna till Arvika i västra Värmland. Där ingenting blir sig likt efter i aftondans. Ja, Pedro, kan du fösa ut djuren? Då går vi vidare med nästa dans. Hej, hej, lady, lay. Jag följer ju spåren som leder mig fram, men då är du borta ändå. Jag drömmer om sången du spelar för mig. Jag tror den heter Lay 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 Lay. Miljoner små vågor just delar till sand när vinden ligger på emot land. Hey. Försöker att fånga dig, lay, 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 lay. En gång var vi nära, men nu långt ifrån. Du söker dig till stadens triår. Här ute i natten av gårdagens ljus hör jag bara vågornas brus. Jag känner en värme den sången till vår melodi. Därför tror jag ändå det kan bli vi. Hej, hej, lej, lej, lej. Så sköt du för mig. Nu frågar jag dig, kan vi få vara tillsammans? Hej, hej, lej, lej, lej. Jag drömmer om dig. Försöker att få. Thank you.
Lotta Engberg heter sångerskan. Jag tänkte jag skulle passa på att presentera den här orkestern som alltså är sedan ett år tillbaka snart en alldeles egen orkester. Borta på kanten står en nyklippt och orakad Mikael Wendt. Han får en liten applåd. Bredvid honom står en välrakad men inte lika välklippt Anders Engberg. Vid trummorna ställer sig Jörgen Hornej upp för han vet att han ska få applåder. Det är inte illa. Och med gitarr på magen, Peter Ås. Men du Lotta, kom hit och få hjälpa mig. Lotta Engberg ska ha en separat applåd. Tycker ni inte en särskild? Ja. Ja. Det är så här låta att jag trodde ni hade Pedro Johansson med i orkestern, men killen som står där borta känner inte jag igen riktigt. Det gör du inte. Nej. Det är klart han har ju förändrats en hel del måste jag säga på senaste tiden. Det är Pedro. Ja. Han är inte så riktigt lik tycker Nej, jag. Nej, det är det har skett en total förändring i hans liv. Måste ha hänt så. Måste ha hänt så ja. Vad är det som har hänt? Ska jag berätta det? Ja, absolut. Vet du vad jag tycker du ska göra? Du ska knalla bort den där skamfyllde pojken och fråga honom själv vad han har gått och gjort. Ja, då knallar jag upp. Pedro Johansson, vad trevligt att se dig. Jag känner inte igen dig riktigt. Vad är det som har hänt? Nej, jag har fått en guldglänsande boja på mitt finger. Jag har gift mig i all hemlighet. Grattis. Tack så bra, tack så bra. Pedro Johansson har gift sig i all hemlighet. Både hustrun och barnen är lyckliga över det. Och vi kan väl konstatera att det är ett par nygifta par här ikväll också. Benny och Ann-Britt Eriksson och Urban och Maria Svensson från Chile också här. Grattis till er alla. Och med anledning av alla bröllop så blir det nu Peter Ås som står bredvid Pedro. Han har skrivit en låt som heter Bonpers bröllop. Den tillägnar vi Pedro ikväll. Till sin dotter jag kom och sitt en stund hos mig. Bonpär och du, ni skola bliva tur. Jag välsignar eran kärlek här och nu. Det var ett bröllop att vinna så länge jag lever. Bryr du så fader i vitt och i vilen. Bonpär i ny kostym prästens fina tal. Älskar varandra, det har ni ju lovat. Ända till döden ska skilja er båda. Alla i byn var där och Stina fick sin pär. Stolt gav länsman bort sin dotter till pär som stod där långt. Fattig och rik finns ej i romantik. Bara två som älskar så. Då har jag en fjudig yngling som såg ett vackert skådespel. Sommarbild av detta vackra par. Det var ett bröllop att vinna så länge jag lever. Bryr du sig fader i vitt.
Lotta Engberg sjöng. Men se på killarna som står på den här sidan, Micke Wendt och Anders Engberg. De blir jätteglada för applåderna, för det är de två som har skrivit den senaste låten Do, Re, Mi. Nu så, det står en kille nedanför scenen här som jag tycker jag känner igen. Du har varit på fler i Aftondans. Jajamän. Vad heter du? Anders Jonsson. Från? Ja, jag är uppe i Fröträske. Vad gör du till vardags, Anders? Ja, jag kör lite lastbil och grejer. Det gör du, dansar du? Jajamän. Vad bra, vänta en liten, håll i dig nu lite. Lotta, nu är det så att nu ska det bli en instrumentallåt här. La Paloma, vad gör du då? Ja, du menar normalt så där när vi är ute och spelar då, jag resonerar så här att bättre för det är en illa effekt. Nej, jag tänkte nämna mina armar stackars fötter som oftast blir söndertrampade. Men jag brukar faktiskt inte stå kvar på scen, utan jag brukar ta ner bena och valsa runt någonstans med någon snygging. Ja, barfota. Ja. Och det går då? Bra. Ja, det går inte med skor, så jag måste vara barfota. Du, Anders Jonsson, lastbilschaufför från Träskö, han vill gärna dansa med dig nu. La Paloma. Ja, vet du vad jag måste säga dig? Välkommen tillbaka. Tack ska du ha, hörru du.
Det blev ett tramp så han fick böta 10 kronor. Nej, jag tänkte ju säga att Anders Jonsson, ja. Han körde inte bara lastbil utan han hade ett åkeri. Och han var en hejare på att dansa. Och det jag fick höra mitt öra så skulle vi kunna ta upp honom på scenen och låta honom sjunga. Ja du. Ska du göra det menar du? Nej. Inte den här låten. Nej. Vi får ta det längre jag fram. Jag tror att det får bli Peter den här gången. Ja just det. Eller hur? Ja, hand i hand med Peter blir det nu. Ja det blir det. Jag vill känna, jag vill se, vill höra våra hjärtan slå tillsammans, kunna ge och ta. Peter Ås, Lotta Engberg i Hand i hand. I'm gonna knock on your door. Jag ska knacka på din dörr för två ska man vara.
Jag säger två ska man va, två är ett par, två är du och jag. Det känns så rätt på något sätt att säga ett och sätt. Det underbara i att bara vara två. Jag säger två är balans, två har en chans, två är man i en dans. Först då blir kärleken sann när vi har varann. Att vara två, det är att ge och ta och få. Hey, finns bara du för mig.
Åh, ursäkta mig. Men nu har jag haft det stora nöjet att vara uppe. Jag har varit uppe på aftondans och fått bugga med Lotta Engberg. Det var ett nöje. Zambezi River var det. Anders Engberg spelade saxofon. Men Lotta, du pustar inte förstås. Jag tänkte säga, vad vännen sa du var anfad? Du, vi pratar i min mick, tror jag. Ja, just det. Då kan jag ta undan den, jag tycker att det räcker. Ännu det. Då kan jag ta undan den, jag tycker att det räcker. Ja, jag tänkte just påminna bara om att du var väldigt anfad efter varandra. Ja, så. Du, Det verkar som du vill försöka prata undan det där, eller? Du, Lotta, hur är det egentligen med din bakgrund som musikant? Ja. Du gick på musiklinjen på gymnasiet i Karlstad. Ja, i Karlstad. Vilket instrument hade du då? Ja, då var jag väl... Från grund och botten så var jag pianist. Och sen mot slutet så blev jag mer och mer sångerska. Eller... Varför gav du dig med pianot? Ja, jag är så kallad musikant. Jag är lite mer spelman än en sån här musiker som orkar sitta still och öva och öva. Jag tycker om att spela med andra människor. Eller för andra människor. Men inte själv. Så bristande koncentration kan man väl säga kanske. Du blir så trött på piano så du till och med tänkte sluta med musiken. Ja, jag tänkte gå på polishögskolan. Men en av mina lärare han sa åt mig på skarpen att nu får det vara nog, inget fjant. Kan man så mycket musik då ska man inte sluta, då fortsätter man. Jag håller med dig, men i och för sig hade det varit väldigt trevligt att ha Lotta Engberg och Gunde Svans Marie Johansson som poliser i Sverige. Ja. Vi hade gått mot ett mycket vänligare Sverige, tror jag. Ja, i och för sig kanske. Men du gick på musikhögskolan i Stockholm sen också? Ja, så gick jag 4 år på musikhögskolan i Stockholm. Ska jag berätta snabbt vad som hände sen? Nej, det tar vi någon annan gång. Nej, för det tänkte jag fråga Anders om. Utan vi ska låta dig sjunga istället. Ja, då kommer en melodi från våra hemtrakter. Som det var Micke där som inte skrev utan som han fann bland alla dessa gamla melodier som finns. Det här är sagan om en kaxig liten tjej som heter Cecilia. Och hon bestämde sig för att killar är inget att ha. Och det hade hon ju rätt i till viss del då med. Men... Stackars. Tjej? Nej, ja, i och för sig du har rätt. Det var faktiskt Cecilia som fick den tråkiga sidan av livet. Här kommer berättelsen om skön Cecilia. En rallare till Skövde ort han kom. Han fria till en flicka själv, Cecilia hette hon. Hennes tankar var frimodiga, hennes hjärta stod i brand. Blott för och stod och tala vid en asker allarma. Tro aldrig att jag knyter något kärleksband med dig. Att jag håller er alla rätt så kär. Den rallaren, han reste bort sin kurs. Han reste bort från hemmet och från sin fagra ros. Hans tankar var Cecilia som en gång varit hans. När han om hennes hjärta var allt upp och kärlek till. Oh,
från ett resenlotteri. Jag skyndar mig att öppna, jag måste bara se om det var någonting för mig. Och jag sa ooh la la, fyra dagar i Paris. Detta måste jag drömt om i hela mitt liv. Ooh la la, vilket underbar pris. Skicka lotten imorgon, jag tar en chans. Den stora dagen jag köpte tidningen, på dragningslistan hittade jag mitt namn. Jag skrattade av glädje, jag om och om igen. Tänk att det kunde hända mig. Och jag sa ooh la la, fyra dagar i Paris. Välkommen tillbaka till alla radiolyssnare. Vi sänder i aftondans från Parkhallen i Arvika i västra Värmland. Parkhallen, den ligger på en plats där det förr var en utedansbana. Och på den plats jag står kunde man se från utedansbanan sen förr ut mot en korgkiosk rakt fram, och så var det en snett ner till vänster. Och stånden på andra sidan, och sen så var det då många som var här och dansade. En del av dem som var här och dansade. Så
Jag såg skrinnan Sten-Erik Karlsson var här och hockeyspelaren Bosse Gillberg är här och Elsa från Charlottenberg är här. Och vilka mer? Jo, Leif Stinnerbom är här. Fast han var inte med på den tiden för han är så ung. Men han forskar i värmländsk dansmusik numera. Så han har sitt. Nu ska vi fortsätta med en snabb låt med Anders Engbergs orkester och Lotta Engberg. Om du säger som det är, gör det. Snälla. Du har dukat upp mitt hjärtas för och fått mig ner på knä. Plötsligt är mitt liv helt uppå ner. Det kan aldrig någonsin bli som förr. Och lika bra är det. Dina blåa ögon är det enda som jag just nu ser. Om jag bara kan få hålla dig en enda kort minut, vet jag att du aldrig skulle gå. Inte spelar det någon roll för mig att dansen tagit slut. När du kysser mig kan jag till sjunde himlen nästa år. För om du säger som det är, så lovar jag och svär att allt du har mig kär. Och om du säger som det är, så ska jag ge dig mitt hjärtas hemlighet. För om du säger som det är, så ska jag visa dig att du kan tro på mig. Jag
Och den applåden särskilt till Anders Engberg som spelade saxofon och All My Lovin' Lennon McCartney. Här är väldigt mycket folk i parkhallen i Arvika. Och här sitter en dame med en vacker tröja på sig. Vad heter du? Solveig Kristiansson. Kommer från? Oslo. Du klarar av att dansa i den här väldiga tröjan? Ja, det går bra. Åkt hela vägen från Oslo hit? Ja. Hur går det då? Går bra. Kan jag få låta oss sända en hälsning? Ja, då får du det, fast vi har slopat hälsningar i aftonansändningen, förstår du. Men eftersom du åkte ända från Oslo så. Kämpefint. Ska jag hälsa till dottern med Hege Merete som är på besök hos mormor. Och då vill vi hälsa från Lilian, Sverre, Magne Emil och mig, mamma då. Och hälsa till alla där uppe. Nu var det gjort. Går du upp och dansar nu då? Mm. Ja, vad bra. Tack ska du ha. Tack ska du ha. En av dem som är i Arvika dansar ända från Oslo för att få lyssna på dig, Lotta. Och nu så ska de få njuta verkligen, för nu ska du sjunga en melodi som väldigt många tycker om. Det är en jättefin melodi. På barnen där jag bor och känslan som
som jag känner är så stor. Så många barn som längtar efter sommaren. Så många barn som önskar sig någon tid. Den blomstertid, så börjar varje sommarlov i barnens underbara värld. Där går de ut till skolan, en kille och en tjej. Du värmer inom mig. Du väntar hela sommaren med sol och lek och bad. Ett äventyr som börjar just idag. Så många barn som längtar efter sommaren. Så många Anders Engberg, eftersom du har lagt upp låtordning här så undrar om det finns någon speciell tanke bakom det här. Först så många barn och därefter världens lyckligaste par. Nej, nej, ja. Jag kanske borde ha varit lite smartare från början. Ja, det var det inte. Nej, det var ingen tanke alls faktiskt. Jag bara tänkte på att, jag tänker så här, när man lägger upp låtar, va, så måste man ju försöka att få... mycket av allt, hela spritt så att säga. Man ska ha lite långsamma låtar, man ska ha lite snabba och pigga. Och sen ska man låta de olika Lotta och Peter sjunga och så. Det var... Lotta säger att du rådnar. Nej, det tror jag inte, inte nu i alla fall. Men... Okej, okay, ja. Vi lämnar det. Lotta Engberg blev utbildad på musikhögskola i Stockholm. Och hur möttes ni? Det var väl så här för 5 år sedan ungefär, på våren 84, så var det en liten grupp, det var bara 3 stycken, men den var väldigt, blev väldigt populär, som heter Hurrays, som begav sig att spela in en skiva. Och då var det så att i skivstudion så trädde en dag som vikarie faktiskt, för det var så här att en kille som heter Lasse Westman, som jag är väldigt god kamrat med, och som brukar vara med och sjunga kör då på massa olika låtar. Och jag ringde honom och sa, du, jag måste ha kör och jag måste ha 3 stycken. Kan du ta med 2 tjejer? Ja visst, sa han. Men nu är det så att alla de här mer etablerade, de är faktiskt sjuka allihop. Så den enda som kan komma, det är jag. Och sen, men jag vet, jag känner 2 stycken tjejer som är jättebra. De kanske inte har så mycket rutin, men de är jätteduktiga. Och får jag ta med dem? Ja, gör det, sa jag. Och den ena av dem var Lotta. Och så blev det. Så blev det. Så blev det sen, ja. Hur var det att gå in i, åka till, var, åkte du till Skara då, Lotta? Nej, vi var i Stockholm. Oh ja. Hur det var? Hur var det att gå in i studio första gången? Ja, det var svårt. Jättesvårt var det. Och sen måste jag säga att jag faktiskt småtände på den där killen som hade en ring i örat. Faktiskt. Det gjorde du? Ja. Det bara sa klick. Ja, lite senare fick jag reda på att det var ju ingen kille utan det var ju en man. Ja. Mm. Oh.
av detta, jag skulle egentligen direkt på, gå på den här låten, men du berättade för mig att när du kom ifrån musikaliska akademin och hade gått och utbildat dig till sångerska där, och så skulle börja sjunga i kör i studio, det var inte så lätt trots alla dessa år. Nej, det är väl lätt sådär att man tror att när man har hög, som det heter, utbildning inom musik, så tror man att man kan det mesta. Men bland det svåraste jag hade varit med om, det var just att kanske lägga en trestämmig okör. Det var knepigt. Det var svårt. Hur låter det? Ja, det kan jag inte göra själv. Men ta en stämma nu då. Ja, den låter bara fast den ska vara likadant stäm som alla de här två andra, och samma vibrato, och det ska stämma med sången, och man ska släppa samtidigt, och det var så mycket, så det var väldigt mycket. Men det gick som en dans den här gången när du träffade den här killen. Ja, med killen gick det som en dans, men med kören gick det inte så bra. Fyra timmar i en låt, det är nytt rekord. Det ska in i Guinness rekordbok. Okej, nu ska vi gå vidare. För av det här mötet så blev det faktiskt världens lyckligaste par. Hör hur det låter när de sjunger nu. Upp igen. Du har gjort mig stark och lärt mig tro på framtiden. Åh älskling, tack för att just du är du. Du är den vän som jag just gått här och väntat på. Du är den man som alla drömmer om att få. Du värmen när min dag känns kall och grå. Åh älskling, tack för att just du är du. Jag måste vara världens gladaste kvinna nu. Skål för dessa fina år som gått och den tid som ligger framför oss nu. Du är den vän som alla drömmer om att få. Du är just den man som alla kvinnor hoppas på. Att vi två skulle träffa just varann. Det måste vara ödets nytt första lilla dag. Song.
på min sommaräng med Lotta Engberg i direktsändning från parkhallen i Arvika. Anders kommer också flera. Vad var det du ville säga? Jo, jag bara ville säga kort. Den här sommarängen, den ligger, som vi sjunger om alltså, den ligger alldeles utanför vår stad, vackra stad Skara. Och det är Brunnsbo äng som då syftas. Det är Sveriges vagga. Det påstår du ju om. Titta vad det vaggar här när folk dansar i parkhallen i Arvika. Det är en fantastisk syn att stå och titta ut över det böljande danshavet med idelglada människor. Och sen är de suveräna på att bugga i Västvärmland. Om du inte visste det, Anders, så vet du det nu. Mikael nickar instämmande. Nu ska vi bli riktigt internationella. Vi ska få två låtar som kommer från utlandet. En tar vi ganska nära ifrån, för Peter ska sjunga Åge Alexandersens Ljus och värme. Sen så kommer Spanish Eyes av Bert Kempfert. När mörkret nu har sjunkit ner går jag stilla genom rummet, och många känslor drar i mig. Vad ska framtiden ge? För det arvet du ska bära kan vara tungt att ta med sig. Kommer frågor, kommer klander, kommer misstanke om svek. Solen som gick ner i kväll, den ska skina för din kära. Och fågelns frihet ska du visa väl, och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, är jag rädd för att det blir. När solen jagar natten bort, då kryper du till mig. Jag glömmer alla tunga tankar som var där igår. Skratt, du frågar mig om regnet och om solen. Svaren som jag ger dig hade inte jag igår. Solen som gick ner i kväll, den ska fira för din kära. Och fågelns frihet ska värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, är jag rädd för att det blir. Thank you.
Ja, nu får ni släppa taget. Ska vi inte ge Anders Engberg en lite större applåd för saxen här? Spanish Eyes var det. Och Lotta Engberg har kommit tillbaka från dansgolvet. Killen som har dansat med Lotta, han ler av lycka och torkar svetten ur pannan. Kan jag få berätta vem den här killen var? Ja, får du det var faktiskt inte vilken kille som helst, utan den killen har jag bara för några timmar sedan suttit och ätit supé med. Och varför jag åt supé med honom, det var för att han var en av de fem som har vunnit biljetter till Aftonlands. Vilken lycka, inte bara käka utan även få dansa med det. Ja, eller tvärtom, för mig. Ja, okej, okay. Ni delar på graserna. Så kan det vara. Klockan, ska vi säga, är 16 och en halv minut i 24. Och det är gott om tid, säger Anders Engberg, för dansen i parkhallen i Arvika, den pågår till klockan 1 i natt. Du kan stanna ända till 1 och spela alltså? Ja, jag stannar gärna längre. Jag spelar till 1, ja visst. Ja. Jag har fått rapporter nämligen från en del människor som säger att du har lite svårt det här. Bengt Boman säger att spelningen, den har gått i andra eller tredje hand för dig nu för tiden. Yes. Jaha, är Bengt Boman, ja. Det ska vi ta och prata om sen. Jo då, det har gått i första hand hela. Du har också blivit golfare. Ja, det kan man säga. I andra hand. Jaha, och Pedro har också blivit golfare. Han har också börjat fuska, ja. Och Lotta, har du också börjat spela golf? Ja, jag har tagit grönt kort i alla fall. Det har du? Jajamän. Se upp på golfbanorna i fortsättningen, för nu kan det bli farligt. Du vet vad du ska ropa? Four! Ja, bra. Four. Och när Lotta Engberg ger sig i kast med någonting, då ger hon alltid 100%. Varje dag bara så långt jag ser. Ena dagen är högsta vinsten på lotteri. Andra dagen så är det ingenting just som det kallas. Ja, det var du och det var jag. Och så var det inte tills idag. Men nu gnistrar det av dig när vi får kontakt. Och sista kuddet är lagt. Ja, så har det ändå en. Så tur att de träffade mig. Till kammarummet efter kärleken sen. Ja, det var ska det vara 100%. Och jag gör vad som helst utan vett, utan sans. Bara du ger mig en chans. I närhet av dig någonstans. Ja, det var ska det vara 100, minst 100%. När det äntligen var högt. Natt. Vi följt av fram i snöven i de spåren. Blomma våren. Ja, där gick du och där gick jag. Jag förstod nog inte vad det var. Men vi kände samma sak, det är uppenbart. Och fick en flygande start. Ja, så har det ändå en flygare. Ska det vara, ska det vara 100%. Så vi känslorna blev som blixtra från mig. Så tur att de träffade mig. Jag sa det ändå. Just idag så har det en flygare. Ska
titta på min körsbärsgren. Jag vill fundera över allt som sker, fast du menar och ber. Genom vatten och el, genom tårar och skatt, jag vill vandra med dig över berg, över dag, varje dag, varje natt. Genom vatten och el, genom mörker och ljus, jag vill sväva på mål och drömma med bort i ett Uppsala brus. Ja, du borde förstå att för dig kan jag gå. Lägger man ihop, kör ett och ett blir tre. I ett får jag höra det som allra sker, störst är kärleken. Låt mig få sitta på min körsbärsgren, låt mig få slippa ställa till en scen. Om du betyder att det är till tre, så kanske jag kommer med. Med dig över berg, över dag, varje dag och varje natt. Genom vatten och el, genom mörker och ljus, jag vill sväva på mål och drömma med vårt i ett Uppsala brus. Ja, du borde förstå att för dig kan jag gå. Lotta Engberg kan gå genom vatten och eld till 100%, bara hon får spela golf ibland. Ja, Lotta, du har ett underligt sätt att räkna, tycker jag. Det var så här att du pratade om en av killarna som du dansade med, som är en av de inbjudna. Ja. Ja, du berättade att det är 5 inbjudna. Ja. Det är det inte. Det är 10 inbjudna, fast du räknar bara kararna. Nej, jag räknar bara fruntimrarna. Ja.